att muren står på rätt ställe. Här kommer frisparken från Rutveter och den är riktigt, riktigt bra. 1-0 för Halmstad. Alexander Rutveter målskytt och vilken frispark sen. Ja, det är så där man verkligen presenterar sig för sin nya hemma publik. Nyförvärvet från Follo gör sitt andra mål för säsongen. Att muren står på rätt ställe. Här kommer frisparken från Rutveter och den är riktigt, riktigt bra. Haksabanovic. Och kolla här då, Rutveter får fram den där bollen. Rojas som spelar vidare. Här kommer Olsson och här kommer 2-0-målet för Halmstad BK. Fredrik Olsson har slagit till på nytt, hans andra mål i sin nya klubbadress. Ja, vilket anfall av Halmstad. Och bollen gick ju som på ett snöre fram till Fredrik Olsson som inte heller gjorde något misstag. Haksabanovic Rutveter och så tårar han ju fram den där bollen till Rojas. Och han uppfattar ju Olsson väldigt väl och passningen är ju alldeles utomordentlig. Helt perfekt.